Vilka krav kommer ställas, tror du, på framtidens arbetstagare och uppdragsgivare? Och vilken roll kommer de digitala plattformarna spela? Men, i den nya kunskapsekonomin så blir det avgörande för varje arbetare där ute att hålla sig själv anställningsbar och i ständig kontakt med sin kompetens. För att kunna göra det så kommer man behöva ständigt ligga på en brant inlärningskurva för att hålla sig själv anställningsbar. Så som arbetstagare så skulle jag säga att man behöver söka sig till situationer eller arbetsplatser där man ständigt blir utmanad för att lära sig nya saker. Och då är att byta jobb ett bra recept för det? Det beror på den arbetsplatsen där du befinner dig idag. Om den arbetsplatsen, arbetsgivaren, erbjuder den typen av möjligheter. Så det ställer ju krav på arbetsgivare då. För jag tror att våra deltagarna på arbetsmarknaden kommer söka sig till arbetsplatser där man får störst utväxling på sin kompetens och störst utvecklingspotential. Det kommer ställas väldigt höga krav på arbetsgivare i framtiden att erbjuda den typen av möjligheter. LinkedIn har ju snabbt kommit att bli en gigant och en motor i det här för alla oss som jobbar. Om du ser ett svenskt perspektiv, finns det saker som vi svenskar på den svenska arbetsmarknaden ännu inte utnyttjar i det verktyget och som vi borde tänka på? Jag tror att svenskar behöver våga nätverka mer och inte se professionellt nätverkande som en del av att man renodlat söker efter arbete, utan att det kan vara handla om att skapa ett värde. Mm. Seminariet som vi hade idag tittar ju framåt också. Vad tror du vi ser framöver? Vad ser du för trender? Du nämnde tidigare att vi redan är inne i den så kallade gig-ekonomin. Hur kommer den att utvecklas, tror du? Men jag tror att organisationer kommer bli mer och mer specialiserade. Man kommer vara fokuserad på att anställa människor som utför kärnuppdraget. Och att olika typer av stödfunktioner eller kanske kring verksamhet i den centrala verksamheten kommer att hyras in via bemanning eller konsultföretag. Jag tror att den typen av bemanning kommer vi se mer och mer av. Mm. Avslutningsvis så pratar du också om det här med LinkedIn som har varit ett nätverksnätverkande. Att ni nu tittar mera, om jag förstod det rätt, på kompetenser och inte kontakter. Vi diskuterade tidigare hur jobbmatchningen ser ut, om det är baserat på tidigare erfarenheter och att man är väldigt strikt med det. Vi tror ju på en framtida jobbmatchningslandskap som är fokuserat på kompetenser, där kompetensen står i fokus för rekryteringen. Mm. Så på vår plattform så är vi i del efter del på väg mot att lämna jobbtiteln som den viktigaste liksom DNA-faktorn på en kunskapsarbetare, till att mer och mer fokusera på de kompetenser eller den kombination av kompetenser som kunskapsarbetaren har. Mm. Så från vad man är till vad man kan. Vad man kan, ja. Exakt. Och det är någonting som vi upplever att många arbetsgivare är på jakt efter, den typen av möjligheter. Ja. Bra, tack Oskar. Tack.